I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kör vi lite Battlefield Hardline. Och idag så tänker vi faktiskt, det blir lite ny musiktipsvideo. Då jag kommer att rekommendera ett jävligt bra post-hardcore band som heter Dayseeker. Det är som sagt metal, det är hårt. Fast det är inte så hårt som typ, alltså det är inte så extremt hårt. Så det kan hända att många kommer gilla det här bandet liksom. Jag vill verkligen tipsa om det här bandet, för det är fruktansvärt jävla bra. Det är så bra så jag kommer faktiskt göra ett montage på det i framtiden, helt klart. Det är bara ett, alltså jag vet inte, jag hittar dem bara på YouTube menar jag liksom. Helt random, och alltså då jag fastnar för dem direkt verkligen. De låtarna som jag kommer visa är riktigt jävla bra. Jag kommer göra så här nu i mina musiktipsvideos, att jag pratar lite i början och sen så får ni lyssna på bandet musik liksom. Och låtarna kommer finnas länkade i description, och såklart kommer ni få veta vilken låt det är ni hör på just nu då. Så att, ja precis, det kommer komma riktigt bra låtar. De kan hjälpa en hel del faktiskt. De har ganska deep texter och det låter ju bara jävligt bra. Så det är ett bra band liksom. Så det är klart man vill tipsa om bra band liksom. Det behövs musik där ute liksom. Man behöver lyssna på musik ibland. Det är viktigt, vet du. Så att, ja egentligen, jag tycker bara att ni kan få lyssna på låtarna. Lämna gärna en like ifall om ni gillar den här videon liksom och sådär. Så får ni bara helt enkelt njuta utav den underbart vackra metalmusiken så att säga. Och såklart titta in mina andra videos ifall om det är någonting ni har missat. Så får vi helt enkelt höras i min nästa video. Bye bye! This is the death of my origin! Because you're dead to me! The bird.